Då kör vi på den här uppgiften. Här så ska jag visa att 2 cosinus x genom sin 2x är lika med 1 genom sin x. Sådär, och hur ska jag visa det här då? Ja, Jag tar och gör på det vanliga sättet. Jag skriver först mitt högerled som är då 1 dividerat med sin x. Och så sen så skriver jag om mitt vänsterled så att det blir som högerledet. Så jag skriver 2 cos x genom sin 2x. sådär. x, eh, sinus 2x det kan jag skriva om som sinus för dubbla vinkeln. Så jag skriver det här som två cosinus x. och Sin 2x kan jag skriva då som två stycken Sinus x, cosinus för x. och Då ser jag här att cosinus där cosinus där tar ut varandra. Tvåan där mot en tvåa där. och Det jag gör här nu är att jag dividerar ju både täljare och nämnare med tvåor. Och jag dividerar täljare och nämnare med cosinus x. Så det som blir kvar här då uppe i täljaren det blir en etta. För 2 genom 2 är 1 och cos x genom cos x är 1. Så 1 gånger 1 är 1. Och Kvar här nere i nämnaren här har jag sinus för x och då har jag fått högerledet. Så vänsterledet är lika med högerledet vilket skulle visas.